Det här är Sportbladet Allsvenskan. Jag heter Oskar Kisk och ni ska vara varmt välkomna. Det ska ju faktiskt även Per Boman och Daniel Disko Kristoffersson vara. Tack så mycket. Tack. Hur mår vi? Nej, mycket bra. Grymt derby igår. Många tifon som var fina som vanligt. En rolig match att kolla på. Kanske inte om man är Djurgårds supporter, men jag tyckte det var bra. Bra inramning, bra underhållning. Sen var det en massa andra matcher också som man kunde småkika på efteråt. Mm. Gott om målfester runt om i landet. Ja, men det har ju varit det under hela vårsäsongen. Det är ju som att lagen helt har tappat förmågan att stänga matcher eller bromsa upp matcher eller se till så att om man släppt in två mål att se till så att det stannar där liksom. Det verkar inte som att den egenskapen finns längre hos majoriteten av de allsvenska lagen, och det gör ju att det blir 4-0, 5-0, 6-1 och sånt. Mm. Speciell tid. Vi ska säga välkommen till BK Häckens Amor Lajoni som blev målskytt igår i 4-1-seger mot AIK. Vi får väl börja med att gratulera. Hej, tack så jättemycket. Hur känns det efter gårdagen? Nej, men det känns skönt. Vi behövde verkligen vinna igår, och det gjorde vi. Så det kändes väldigt bra. Det har ju varit lite upp och ner under säsongsinledningen. Hur känner man liksom när man går till ett uppehåll med en seger i ryggen? Får man lite andrum och vet vad man ska fortsätta jobba på, om man säger? Ja, det är därför jag tycker det var väldigt viktigt att vinna igår också. Det var skönt, för senaste matcherna har varit väldigt dåliga. Så det är väl blandade känslor. Att vi vann igår var skönt, att vi går på uppehåll, men sen så är det ju, känns det ändå tungt att gå på uppehåll, eftersom vi kanske vi är ute dåligt helt enkelt. Vad är du liksom minst nöjd med? Vad tycker du har varit det största problemet, Amor? Nej, vi har släppt in för mycket mål. För enkla mål. Och vi har varit för dåliga på gräs. Helt enkelt. Så det är väl det. Apropå att släppa in enkla mål. Vad tänker man som offensiv spelare i Häcken? Jag tänker dels ditt mål när du får komma in ganska långt in i boxen och vika inåt. Och sen Rygaard som också får liksom trippa igenom och använda sin vänsterfot. Är du överraskad över att AIK inte hade bättre koll? Ja, det är väl bara att tacka och ta emot egentligen, men nej. Men man får bollen där, och så det var ganska enkelt. Det var ju bara att passa in bollen nästan. Men ja, vad ska jag säga, det blir så ibland. Hade ni pratat om det före matchen liksom, att ni visste att AIK var ganska sårbara och att fick ni tidigt mål så kunde de liksom rasa? Alltså, jag tror vilka vi än möter, får vi tidigt mål så har vi väldigt stor chans att göra 3-4 mål den matchen. Men AIK kom ju med en 4-4-2 uppställning, och det passar oss ju väldigt bra också. De flesta lagen som kommer till Bravida spelar ju med fembackslinje, som vi har haft lite problem med. Men AIK valde att komma med fyrbackslinje, och då det passar oss bra, då kan vi köra över dem. Så vi måste förbättra spelet mot fembackslinjen. Nu väntar ju en månads uppehåll. Vad har du för planer? Vad gör man när man är ledig en månad? Nej, man måste ju hålla igång och träna i alla fall. Det är väldigt viktigt i de här uppehållen när vi är mitt i säsong. Men man måste också ta det lugnt och fokusera på annat än fotbollen, för det har varit mycket matcher nu. Man har tänkt mycket, det har gått lite tungt. Så det tar ju också väldigt mycket. Men nu ska jag på semester först en vecka till Tunisien, och sen ska jag ta det därifrån. Hinner du njuta av att kolla lite EM också kanske? Ja, absolut. Det ser jag verkligen fram emot. Lite senare går ni in i Conference League-kvalet. Ni spelade ju, gick ju så långt som ett gruppspel i Europa League förra säsongen. Vad tar ni med er för lärdomar från det? För det funkade inte jättebra i gruppspelet, även om ni gjorde ett starkt kvalspel. Nej, det gjorde inte det. Och så, gruppspelet, vi hade ju inte en enda hemmamatch kan man säga. För vi spelade ju på Ullevi då. Så det tror jag hade mycket att säga också. Jag tror hade vi fått spela på Bravida och sånt, då hade vi hade gjort det bättre. Men också så måste vi kan inte göra enkla misstag i Europa. Det lärde vi oss, de straffade oss direkt.
Det gör de nästan även i Allsvenskan, men det blir ännu mer i Europa. Och där kan vi inte göra tre mål efter vi har släppt in två mål. Så där gäller det verkligen att jobba på defensiven, tror jag, i de här matcherna. Yes. Stort tack för att du var med, och så får du njuta av lite ledighet nu då, och trevlig resa till Tunisien. Det ska jag. Tack så jättemycket. Tack. Vi har ju en till gäst som också håller till i Göteborgstrakten. Ska vi se om han är sugen på att dyka in i programmet. Pontus Wernbloom. Hej! God dag, hur mår vi? Vilken krispigt ljud du bjuder på. Ja, men jag har bra grejer här i min bunker, oh, jävlar, måste jag säga. Alltså. Jag är rustad om någonting händer. Hur känner du inför uppehållet? Är det skönt med lite mental vila, eller är det tristess nu när det väl har dragit igång på allvar? Fan, jag hatar uppehåll. Det är roligt om de hade bombat på här, men det är ju som det är. Vi börjar med att låta dig diskutera El Vestico, eller vad det nu kallas, mellan IFK Göteborg och Elfsborg. 1-0-seger. Hur skönt var det? Ja, det var ju oerhört skönt. Det var inte en välspelad match. Den var väldigt tråkig att se på, men jag tycker att Blåvitt uppträdde på ett sätt som var cyniskt och riktigt härligt faktiskt. De ställde sig lite längre bak med backlinjen. Tidigare har de ju tänkt, eller under hela året egentligen, de har ju pressat högt och stått högt med den backlinjen som inte alls har klarat av det. Så det var skönt att se att man vågade göra det på hemmaplan trots att man haft lite tufft där. Så att det var faktiskt det draget egentligen som gjorde att man vann den matchen, tycker jag. Elfsborg skapar inte speciellt mycket, utan man får matchen precis dit man vill, och så gör man ett sånt där riktigt Norlin-mål också, som är så fult men så fruktansvärt förlösande. Alltså Norlin måste ju ha typ ett av de bästa mål per spelad minut, liksom kvoten i Blåvitt sista åren. Alltså, han är ju liksom, ingen får så jävla mycket skit nästan som Norlin, men han levererar ju typ varannan gång han spelar nästan, eller? Ja, verkligen. Alltså, om man ska hårddra det så är det faktiskt han som gör det. Ja. Har skapat eller fixat 6 poäng till oss i år. Det är han som gör målet mot Mjällby, och det är han som gör målet mot Elfsborg. Och är det någonting vi har haft problem med, så är det ju faktiskt att göra mål. Och han är väl tvåa i den interna skytteligan på 2 mål efter Paulus Abraham. Så att, ja, det är väl en passning till de andra i Blåvitt snarare än om att hylla Norlin kanske. För att vi behöver ha igång spelarna, och det har vi inte alls fått. Så det kanske är bra med ett uppehåll för Blåvitts skull. De största matcherna är väl Gais, när IFK Göteborg möter Gais och AIK och sådär. Alltså, hur är Elfsborg? Är det bara en vanlig match, eller är det något liksom närmare du som? Alltså, den har ju varit större. Det är klart att nu när Gais är uppe så är det ju skönt. Det har ju varit bra att ha Elfsborg, med tanke på att vi tappade både ÖIS och Gais ner. Häcken har ju aldrig varit bra att ha för oss, för det är ju knappt ett derby. Så vi har ju, ja, jag tror det är större för Elfsborgarna att kalla det för El Vestico och tidningarna liksom, än vad det är för göteborgarna. Men det är skönt att Gais är tillbaka så vi får ett riktigt derby. För att, ja, det är väl den där boniga kusinen från landet Elfsborg för oss, om vi ska vara riktigt ärliga. Om vi ser till Elfsborg och Boman, 3 förluster på de 4 senaste, och de hittar liksom inte riktigt någon väg fram mot något typ av motstånd just nu. Nej, exakt. Det blir ju som Pontus inne på. Det är ju taktiskt rimligt att inte exponera sig själv för deras omställningar. Jag vet att de inte är lika bra på omställningar som de var tidigare, men de kan straffa lag fortfarande. Det är bara att kolla på AIK-matchen till exempel. Så att jag menar, det var väl utmärkt av Blåvitt att man inte gick på så hårt. Sen tycker jag att de har haft ganska höga toppar i perioder i Elfsborg. De har haft 2-3 matcher där det sett riktigt bra ut, men ja, det kanske har blivit splittrat nu när Thelin lämnade och så. Jag tillhör de som inte tycker att... Jag tycker inte det var konstigt att de lät honom köra kvar hela vägen till sommaren, och sen efter det låter Hiljemark ta över. Jag tycker ändå han har liksom förtjänat att ta det hela vägen in i mål på något sätt. Men jag trodde inte heller att Elfsborg skulle vara ett tydligt topplag i år, utan att de, precis som Häcken, skulle svaja ganska mycket, för att det har varit sån sjuk spelomsättning. Så det vore konstigt om de skulle kunna upprätthålla den här jämna höga nivån. Mm. Svaja kan man inte säga om man med FF, som dock åkte till Grimstad, bara fick med sig en poäng sent om sidor. Vad känner vi kring den insatsen? Det var lite hack i systemet någonstans, och Rydström var ju rätt kritisk efteråt. Ja, verkligen. Han sågade i laget rejält och menade på att det var en ovärdig insats. BP är ju svårspelade på Grimstad. Känns som det är många lag som kommer och har redan haft problem där. Så
Två skickliga tränare. Så att jag tror väl att det känns lite bland som Rydström överdriver de här sågningarna mot egna laget. Om det är någon medveten taktik för att väcka dem eller för liksom att få ut budskapet ännu tydligare, det vet jag inte. För att ja, det är väl klart, de hade hoppats på att vinna och det ska de göra varje match. Men jag menar, 1-1 borta mot BP är knappast en katastrof. Liksom. Nej, men jag har sett det här liksom lite för. Just mot BP hade man ju, man vann ju sent i ett av matchen senast på Grimsta förra året. Efter att, tror jag, Alexander Jensen hade gett BP ledningen. Så att då var de illa ute. De var ganska svaga mot BP hemma förra året på hösten också. Lyckades precis hålla undan till seger, men det såg verkligen illa ut i den matchen, så BP passade dem ganska dåligt. Och sen är det ju så att Malmö, jag har liksom sett ganska många sommarmatcher genom åren när Malmö har haft en ledning i Allsvenskan där man har stängt av lite. Jag minns typ för 4-5, kanske 6 år sedan när de åkte till AFC Eskilstuna och under med 3-0 efter typ 30 minuter liksom. Och då var det året de ledde serien med 10 poäng typ. Så att ibland har Malmö lite svårt att vara 100% taggade mot motstånd och kanske inte respekterar fullt ut. Och apropå sommarmatcher, det absolut bästa jag tar med mig från BP Malmö, det är ju Olof Mellbergs klädstil. Det är ju bästa jag sett på länge. Det är ju exakt så där som man vill som tränare ha liksom kläder. Sköna foppatofflor, stor ledig tröja, sköna shorts. Det är exakt så där lätt och ledig man vill vara. Det skönaste plaggen man kan ha som fotbollstränare, men ingen vill ju ha det. Man ska ju stå där i kostym och helst i liksom, ja, fin skjorta och sådär. Men jag tycker Melver var ruggigt befriande. Och hans kroppsspråk också. Det är 5 starka plus till Melvers klädstil. Ja, jag håller helt med. Det är ofattbart att inte den har uppmärksammats internationellt än. Den börjar smyga ut i sociala medier. Värnblom, hade du tagit order från en tränare i shorts, t-shirt och ett par så här slippers? Eller vad heter det? Ja, så dessutom har spelat i Juventus. Hade han inte haft det CV:t så du vet inte fan om någon Partille-Jon hade stått där vid sidan av och skrikit på mig. Nej, det hade jag nog inte gjort. Tänk dig Peter Svärd i den outfiten. Jag tänker Jörgen Lennarsson. Det är inte lika mycket pondus då om det är Peter Svärd när det är Olof Mellberg. Nej, men det är för att han har den karisman och har den utstrålningen och har den det CV:t som man kan göra. Liksom så här, bara han skiter i det typ. Var det inte Olof Mellberg som klev in på en träning med en klocka på varsin arm och sa, titta grabbar, så här kan ni också göra om ni kämpar lite. Den har missat. Du, Pontus, du som känner Olof bra, han har ju liksom verkligen lyckats. Han har ju haft något några misslyckanden i Helsingborg till exempel, men i BP har han ju verkligen sett ut som en kommande stortränare när han har varit där båda sessionerna. Hur bra tror du han kan bli som tränare och hur överraskad är du över att han har blivit någon typ av mästertränartalang? Lite överraskad är väl, för jag trodde inte han skulle gett in i fotbollen, även ifall han såklart har kunnat göra. Som du säger här i BP, det var så där. Men han har ju pondusen liksom, det vet alla som har träffat honom. Han har en oerhörd pondus och kan man blanda det med att liksom lära sig ledarskap och sådär också, och med tanke på det CV:t han har, vad han har varit med om, så tror jag det blir liksom, det är då det blir som bäst. Titta på Rydström, nu är inte han samma såklart som Olof, men han har spelat på högsta nivå i Sverige och det är där han coachar nu, så, och så är han lärare i grunden. Så jag tror att det, kan du blanda det där så är det oerhört bra och kan faktiskt bli riktigt bra på sikt också. Om vi avhandlar matchen mellan Halmstad BK och Gais, har du något du vill säga förutom att dra på smidbanden lite? Ja, de kom ner på jorden där lite kanske, och det var inte helt oväntat, för Halmstad är ju bra på det här att tråka till sig 3-poängare. Jag kommer fortsätta säga det. Det kan låta hemskt med tanke på vart de ligger i tabellen och så vidare, men de har hittat ett sätt här nu. De har varit bättre på sistone, inte rätt elmässigt också. Men framförallt in i ledningen så var de ju hemska att titta på. Men de har tagit sina buffertpoäng i år igen och kommer hålla sig kvar. De vet exakt hur man ska spela i den här högsta serien, och det får man faktiskt slå. Men ge dem en klapp på ryggen på, verkligen så. Och guys, lite öga på sig själva kanske när man åker ner och tänker att man ska städa av Halmstad, och så åker man på den pump. Jag tycker det är djupt fascinerande med HBK. Alltså. Det ska ju inte gå längre liksom, att spela den typen av fotbollen. Liksom. Det är ju så många som har dömt ut dem. Och jag menar att de gör det också varannan match. För de faller ju, det är inte så att de har världens bästa försvarsmatch generellt sett. De faller ju igenom ganska stort i typ så här, varannan, var tredje match. Men att kunna försvara sig så lågt i typ 70 minuter av matchen
Och ändå vinna så mycket, det är extraordinärt. Alltså, och Gais var typ ganska bra. Gais och HBK var inte överdrivet bra. Så det är, alltså, 4-0 kanske inte riktigt speglar matchbilden ändå. Nej, men de, alltså, det är imponerande att de lyckas. Och sen är det ju, de har ju ett lag där kanske hälften av dem kanske inte hade spelat i allsvenskan om de inte tillhör HBK. Så de är så pass lojala. Då kan de vara så pass lojala mot spelidén och springa som svin utan boll hur mycket som helst. Så att de har lyckats få in rätt typ av personlighet. För det riskerar ju att bli liksom interna myterier och sånt annars i lag om de aldrig får känna på bollen. Men de får med sig tillräckligt bra resultat för att det ändå är bra nog. Liksom. Så att. Bra nog kan man inte riktigt säga om IFK Norrköping, som vi har varit tveksamma till. Som ganska många är tveksamma till. Och som då åker till Uppsala och förlorar med 5-1. Mot ett Siri som såg ut lite som de gjorde i början av säsongen när vi ändå kunde hylla dem. Vad ska Norrköping göra? Är det en tränarfråga eller dåligt spelarmaterial? Nej, det är ju en liksom, tränarfrågan har jag svårt att säga att det bara är. Det är klart det är en del i det, men det har ju varit stökigt i Norrköping nu i flera år. De har ju nedmonterat klubben på ett vis som man inte trodde skulle kunna göra. Så det är klart att ordförande Zacharias Mård har sin del i det. Tony Martinsson har väl inte varit klockren i sina värvningar på slutet och sådär. 32 insläppta efter 12 spelade. Ja, precis. Men det vi var inne på tidigare. Andreas Alm var ju liksom i Odense där han hade och ville spela ett mer offensivt spel som han vred på. Som gjorde, han resulterade i att han kunde vinna mot FCK, men de kunde också torska mot några dåliga lag. Han fick sparken och så ville de ha in mer stabilitet. De vann lite mer på ett cyniskt sätt, men de åkte ur ändå. Nu är han tillbaka i Norrköping och försöker väl spela ett spel. Visserligen man märker inte, för det är ganska tråkig fotboll att titta på. Liksom, det är ingen underhållande. Men försöker väl spela det här offensiva också mot lag som uppenbarligen inte klarar av det. Och det är ju hur segrarna eller hur förlusterna kommer och hur mycket mål man släpper in som är såklart oroväckande. Att matchen är över efter typ 20 minuter typ 2-3 gånger i rad, det är ju oroväckande. Det känns som någonting måste hända. Jag tyckte också att det lät som att någonting är på väg att hända i Norrköping. Det var Tony Martinsson som sa att eller om det var Zacharias Mård, att vi kanske måste kolla på att ta in någonting utifrån, att det skulle komma in någon annan där. Och där har ju Magne Fanberg då, tidigare sportchefen i Start, och han har haft massa poster i AIK, varit aktuell tidigare. De har haft möte med han. Jag vet inte om det kan bli aktuellt igen nu. Men det kändes när jag läste intervjuerna i Norrköpings tidningar som det kommer hända någonting, men att det mer var liksom då att det kanske är någon tillsätts någon resurs, att det kommer in något nyförvärv eller i någon ledarposition. För att det känns som att de måste nästan göra någonting för att visa utåt i alla fall. Mm. Jag är faktiskt mer... Jag trodde att det fanns en tydlig risk för att Norrköping skulle falla igenom. Liksom. Där såg jag att det fanns en möjlighet att de skulle kunna hamna i, eller en risk, att de skulle kunna hamna i den absoluta bottenstriden. Liksom. Så där fanns ändå liksom ingredienserna för att det skulle kunna gå riktigt pissigt. Liksom. Men där jag är ju mer överraskad att Kalmar har fallit igenom så pass hårt än att Norrköping har gjort det. För att jag vet ju att det var mycket snack inför säsongen om att de hade haft flyt under 2023, att deras underliggande siffror var så pass dåliga så att det borgade för att sämre resultat 2024. Men jag tittade ändå mycket på vilka toppmatcher de gjorde mot topplagen, tittade ändå på att ha ett bra lag, tyckte de gjorde okej förstärkning under vintern. Men när man kollar på dem nu senast mot VSK också, den typen av mål och släppa in, den typen av inläggsmål, alltså på bortre stolpen, hur dåliga de är att plocka upp spelare. Alltså mittbacksparet Sjöstedt och Sätra som jag alltid har hållit väldigt högt, ja, har tappat jättemycket. Ytterbackarna har ju varit ett stort, jag gillar ju Johan Karlsson som inte kan spela, det har skadat mycket, men de har haft både till höger och vänster har ju sett, alltså det hade inte hållit allsvensk klass än så länge liksom. Så att och de har varit tvungna att byta fram och tillbaka på målvaktsposten där ingen har funkat fullt ut. Så att Kalmar tycker jag är jag tror att de skulle vara ett stabilt lag runt mellan 9 och 6 typ. Så där är jag mer överraskad att de har fallit igenom så hårt än Norrköping faktiskt. 4-0 eller 0-4 hemma mot VSK som ju hade gjort typ 4 mål inför den här matchen. Ja, men just VSK också är en sån pass viktig match att det är det jag menar med de allsvenska lagen. Vad är det som händer? Kan de inte liksom hålla en liksom, stänga matcher på ett värdigt sätt när man ligger illa till, liksom, att det ska liksom rinna iväg så mycket hela tiden, det är ju oroväckande. Alltså, man har blivit oerhört mycket sämre på kollektivt försvarsspel i allsvenskan sista åren. Det var ju så roligt just med tanke på Västerås seger och lokaltidning och sådär, lokaltidning som jag håller väldigt högt, men det har varit en liten diskussion här om att VLT kanske var lite för hårda mot Västerås, och så såg jag rubriken och krönikan efter de hade vunnit
4-0 borta mot Kalmar, då var rubriken fem spelare som Kalle Karlsson ska skeppa iväg i sommar. Det var liksom, när man kom in så var det, ja nu ska vi läsa den positivt, 4-0 borta, fem spelare som Kalle Karlsson ska skeppa iväg, och där ingick alltså tvåmålsskytten mot Kalmar. Alvini, han ska bara gå. Det var liksom, tack för två mål, men nu räcker det. Iväg fem spelare. Jag tror inte riktigt VSK är i position att skeppa spelare. Det var fascinerande. Åslund checkade väl ut med besked. Man är inne på en rätt intressant sak där med det kollektiva försvarsspelet. Jag skulle också vilja sträcka mig till att det är det individuella försvarsspelet i Allsvenskan som är på en bottennivå som vi inte har sett innan. Alltså kolla Balla, han ett mål mot Blå. Han är inte exakt likadant mot AIK. Han är vänsterfotad, han har inget högben. Du kan inte låta han gå in. Du låter han gå inåt. Milletkog får komma inåt med fötterna. Alltså det är så här. Kom igen nu, släpp, du vet ju, du lär dig från det att du börjar spela fotboll, du ska ta dem utåt, ändå gör de det inte. Aid spelar så hemskt försvarsspel mot Hans Salik att det är bedrövligt, tror att han är ensam, och så kommer han bara vräka sig in och ja, men gör mål på allting, så att det blir så här. Jag tycker att Allsvenskan har tappat sjukt mycket där individuellt också. Det är tränarnas ansvar att sätta liksom försvarsspelet, men de kan inte göra någonting åt spelarna, för de måste ju fatta besluten där ute, och individuellt är det alldeles för dåligt på alldeles för många håll rent försvarsmässigt, tycker jag just nu. Men är det så att det är många spelare som hamnar i en mot den situationen, som förr i tiden så fanns det ju ändå ett understöd ofta liksom, att en ytterback hade ett understöd från en yttermittfältare eller en central mittfältare. Jag tycker att det är många dåliga försvarsspelare som hamnar en mot en väldigt ofta liksom. Ja, jag tror det. Du är helt rätt på det. Jag tror att väldigt mycket är att man tränar hur man ska spela upp bollen. Ja. Det har ju liksom blivit det nya, du vet, hur tar vi oss fram. Men man har nästan glömt av hur försvarar vi som ett lag. Det fanns en situation i Blåvitt-Elfsborg när Oskar Wendt är långt upp, och det kan man tycka, var ju han där. Men när han väl är där så piskar Elfsborg en boll längs högerkanten. Kalén står 30 meter in, Gustav Svensson ytterligare 15, och högerbacken så här. Du ska ha lärt dig att du ska bara flytta över laget. Du får ju någonstans så här minimize the casualties. Kalén får bli vänsterback, Gurra får komma in, och så får Hausner bli höger mittback, och så får man liksom rida ut stormen, men då blir det lite farligheter. Och jag tycker man ser det var och varannan match nu, att de har inte riktigt koll på hur man spelar, dels individuellt men framförallt som ett lag, att täcka upp för varandra och så, för att man är så hjärntvättad med hur man ska ta sig fram. Och jag tycker att de lagen som är bäst på det, men kolla Halmstad, Mjällby, duktiga som lag att spela för matcherna, vilket gör att de vinner matcherna. Mm. Ja, några av storklubbarna kanske får kolla lite på Mjällby och HBK då. Om vi landar i derbyt, vad tänker man spontant kring matchen? Nej, men på spontant var jag att Hammarby vinner ju väl förtjänt. Det var ju kändes som faktiskt på slutet där att det var närmare 4-0 än 3-1. Djurgården extremt bleka, tyckte det var, om vi pratar om individuella insatser och individuellt försvarsspel, så var det bedrövligt där också. Sen får de ju en olycklig start, och det är väl lite, ligger väl lite på Kim och Bergstrand och Thomas Lagerlöf där också, att det var ju konstigt tycker jag från första början att de bytte in Theo Bergvall. Lätt att säga nu när man har facit och sådär, men att han kommit precis tillbaka från skada. Terkitsan har varit med och spelat liksom en del. Han kommer in, byts in 10 sekunder senare, så orsakar han en straff, och sen så präglas ju hans match efter det. Det var ju liksom, det gjorde nästan ont att se hur liksom snett han kom in. Lukas Bergvall också, tror jag, var kanske lite tagen av stundens allvar, inte heller bra. Orsakade frisparken där som Besara satte 2-0 på. Och just centralt så vann ju Hammarby det mesta. Jag menar, Bosse Andersson var väl och sa det att Hammar skulle inte ha så mycket boll. Då var det bra liksom. Men, eller att Hammar skulle ha så mycket boll som möjligt. Men han gjorde det ju väldigt bra. Inte med boll, men väldigt bra i spelet utan boll och vann duellerna. Så alltså just centralt blev de överkörda. Sen levererade inte de offensiva spelarna. Medan Hammarbys, jag menar, Basoam och Touré var ruggigt bra. Besara kliver ju alltid fram. Jag tror han har 14 poäng på de 11 senaste derbyfighterna, och det är ju liksom ett talande facit. Djurgården var ju ganska bra första 10 minuterna, sen gick ju Piotr Johansson sönder, då
oturligt med Tubbarvall. Och så är man ju bra första 10 i andra halvlek också. Men får liksom inte det möjliga 2-1 målet, den reduceringen som skulle kunna ge energi. Sen tycker jag överlag att inställningen är ganska dålig på väldigt många spelare i Djurgården. Medan Hammarby tar ju... Alltså de måste ha pratat ganska tydligt om att det här är derby. Då gör vi så här. Vi gör lite extra. Medan jag tror att Kim Bergstrand och Thomas Lagerlöf inte pratar så mycket extra om att det är derby. Utan att för inställningsmässigt är de ju på två olika planeter i år. Sen ska ju Widell Zettersson ta frisparken också, får man säga. Eller målet, eller det är ju väl, lite av en tavla, får man säga. Han stoppar väl blödningen med 3-4 andra räddningar. Ja, absolut. Gjorde ju bra insats ändå. Men... Pontus, vad tror du? Tror du en inställningsfråga eller spelmässigt? Vad var känslan? Min känsla är att i de här stora matcherna som vi gjorde något annat år, om man saknar Kylle som gick sönder mot Blåvitt i Forsberga. Det tycker jag är den stora grejen med Djurgården. De är helt fantastiska och har varit det fram till den här matchen då. Men här tycker jag att man ser, och även mot Malmö i Malmö-matcherna där, att man saknar han. Han är kanske allsvenskans bästa sexa i positionsspel och försvarsspel, tycker jag. Så att jag tycker att det är där man märker. Och på andra sidan då står Hammar, som jag egentligen inte är någon vurmare för, men som gör en jättefin match och har verkligen hittat rätt här nu på slutet. Jag tror kanske det är Hellberg framförallt som är hjärnan bakom det. Han gör stora grejer. När han får bollen så spelar han enkelt och vinner dueller och städar för de andra. Så jag tycker att han har kommit in här nu och gjort det jättebra på sistone också. Så det tycker jag nästan är skillnaden i den här matchen, förutom då Besara som är uppenbar, som är fantastisk i den här typen av matcher och nästan alltid. Han gör ju det svåraste i fotboll och det är poäng, och det får man fan bara lyfta på hatten på. Men det är fascinerande med Djurgården, för att om man pratar om det liksom som inställningsfrågor och sånt, för det tycker jag är vanskligt, för jag menar, de har ju många stormatcher mot Malmö FF sista till exempel 6-7 åren. Jag vet att det är inte samma stad, men det är ändå varit en prestigematch i svensk fotboll där de 95% av gångerna gör väldigt bra insatser. Även om de förlorar så gör ju ofta Djurgården en väldigt stark insats mot Malmö. Malmö har varit överlägset bästa laget sista 15 år i Sverige, och Djurgården gör alltid bra ifrån sig där. De kommer in rätt i matcherna, bra inställning, släpper inte till för mycket. Ja, det blir liksom otroligt bra matcher. Både Hammarby och AIK är ju grunden såklart sämre lag än Malmö. Men där har man så mycket så oerhört svårt att nå upp samma nivå som man har i Malmö-matchen. Jag har aldrig riktigt kunnat förstå varför det har blivit så faktiskt. Ja, men det brukar ju pratas om derbyspöken, man nu kallar det sånt. Men jag är övertygad om att det är en inställningsfråga, för att Hammarby-spelarna firade ju återigen varenda gula kort som om det vore ett SM-guld. Jag tror att man tar med sig vikten av det när Djurgården då kanske ångar på samma sätt som man, om det hade varit Sirius eller BP eller något annat bollskickligt lag. Ja, men jag också att Hammarby gör det ganska bra också, snarare kanske allt att Djurgården gör det så dåligt. För jag menar, nu gör Djurgården det som man tyckte kanske att AIK borde gjort mot Hammarby. Att Hammarby som i det läget var ganska bräckligt, då låg man ändå lågt istället för att pressa högt. Djurgården gjorde ju helt rätt som försökte störa Hammarby tidigt. Men det var ju det var rätt taktik, och det var hyfsat bra utfört av Djurgården, men man kanske ska ge mest beröm till Hammarby som ändå klarat ta sig ur det liksom också. Så att de gjorde helt enkelt saker taktiskt som var bra, snarare än att Djurgården skulle varit liksom superdåliga mentalt liksom. Mm. Pontus, det verkade vara något slags halvtidstifo som sparades lite och lite extra bensin på elden för de som var blårandiga där på matchen igår. Hur hade du reagerat om du hade spelat i Djurgården igår? Ja, då hade man inte varit nöjd såklart, men jag tyckte det muntrar upp ändå. Otroligt tifo efter matchen såklart, när Kenta pekar finger där. Det får jag säga, det var innovativt, och det är återigen, om vi ska lyfta på hatten för Besara, får vi göra det för det tifot också, va? Du, jag vet att du behöver springa. Vi skickar iväg dig så länge och säger tack för idag, så hörs vi lite längre fram. Ha det bra. Hej då. Hej. Ja, det var en avslutning på ett derby som heter duga. Nej, oväntat också att de kör slutsignalstifo. Det var ju ruggigt att de kunde hålla det till det. Det var ju fingertoppskänsla. Ja, det har väl också spridit sig internationellt, tror jag. Ja, men det är just det, för nu har vi två sådana. Det har säkert funnits slutsignalsderby eller slutsignalstifon tidigare, kan dock inte komma på någonting. Så därför tycker jag det är kul nu att vi har haft två stycken, så som Pontus säger, innovativa tifon. Dels Malmös Möllevångs, Möllevångs torgtifot var ju unik på det sättet, så att man inte har sett det tidigare, att man ramar in läktaren på det sättet. Det blev ju en liksom optisk liksom illusion på något sätt, en sån där optisk villa. Men, och på samma sätt nu då med ett tifo på slutsignal, det är kul att man gör det på ett så annorlunda sätt.
Mm, konsten går framåt. Slutligen då, Mjällby häng med i toppen, besegrade Värnamo borta med 2-1, men det var ju kattungen som stal rubrikerna. Mm. Ja, precis, precis. Det var väl fina bilder. Man väl växt upp på de här, om man kollar på de här, det känns som att det var ett stående inslag i de här videobanden som fanns från så här engelsk fotboll. Vissa kompisar hade så här, bloopers. Ja, exakt. 100 konstiga grejer från First Division, så var det alltid en polisman som jagade en hund typ liksom. Eller typ en räv som sprang in eller så här. Finns det inte någon så här klipp från Argentina, en hund som springer in och räddar en boll i något läge också? Jo, det finns det nog. Det finns sånt. Och finns också en pappa som kastar sin målvakt till son som räddar dock i returen. Jaha, uppehåll, vad känner vi? Lite trist, lite trist känner jag. När man jobbar så vill man ju gå på allsvensk fotboll och det är kul. Och när man är ledig så vill man ju titta på allsvensk fotboll. Så att nu blir det, får vi hålla till goda med EM. Det är inte skitdåligt. Det är inte lika, ja, det är inte skitdåligt, men det är inte lika roligt. Nej. Ja, men jag tycker det är kul att vi gick till uppehåll nu med en bra tabell. Liksom. Just det faktumet att det krävs bara några typ två segrar för att ett bottenlag ska vara nästan hela vägen upp mot Europaplats. Bara 6 poäng borta från tredjeplatsen. Liksom. Och det krävs bara några förluster för att man ska vara jävligt illa till. Liksom. Så att det enda Malmö som, behöver bara förlora 7 matcher. Nej, för exakt. Nej, men det enda som saknas såklart är att det har varit något lag som var närmare Malmö. Där det varit så. Men i övrigt, Djurgården är hyfsat med. Tillräckligt så, nära för att åtminstone finnas någon typ av spänning. Men det kommer ju två derbyn till. Ja, exakt. Får göra som nummer 2019, torska alla derbyn för att släppa upp de andra Stockholmslagen men sen, ändå vinna sin guld. Ja. Vi säger så. Det lagom tajt avsnitt idag. Kul att ni var med. Vi hörs väl i någon EM och OS-sammanhang och sen är ju Allsvenskan tillbaka i början av juli. Jag sitter här då. Ja. Tiden går fort. Jag vet fan om ni gör det. Tiden kommer gå fort. Jag har nog lite semester då, men framöver kommer vi tillbaka. Ja, då. Det är långt. Jag får ringa er från diverse beacher runt om i landet. Ja. Mm. Hörrni, tack för att ni har tittat och lyssnat och allt det där, så på återhörande. We'll be right back.